Det islamistiska partiet Nyans och dess kandidater med partiledaren före detta centerpartisten Mikael Mikail ja, De utnyttjar ett kryphål för att kunna marknadsföra sig själva och sitt parti bättre inför valet 2022. Man sätter helt enkelt upp sina egna namn på flera listor i olika kommuner och regioner. Och sen bestämmer man på valdagen vilken kommun och region man ska tillhöra. Ja, det visar sig alltså att totalt 85 kandidater från Islamistpartiet kandiderar till 630 platser. Professorn i statskunskap, Peter Esaiasson vid Göteborgs universitet, han konstaterar att detta är citat ”uppenbart bedrägligt”. Slutcitat. Jo, det kan man väl lugnt säga. Va? Flertalet av partiets kandidater är alltså inte skrivna i de kommuner där de kandiderar. Och det här konstaterar då Dagens Nyheter i en genomgång. Kandidaturen i politiken den räknas sedan i den kommun där man är folkbokförd senast på valdagen. Partiledaren Yüksel, han står själv som toppnamn på 16 kommunlistor. Ja, han säger dock när han får frågan att han ska besluta sig för vilken kommun han ska bosätta sig i när valresultatet är klart. Så kan man ju också göra. Mikail han är van att toppa listor. Han toppade Centerpartiets riksdagslista inför valet 2018 fram till någon vecka före valet då han avslöjades i media som islamist med starka band till den turkiska organisationen Grå vargarna. Jo då, det är tillåtet att skriva sig på flera listor runt om i Sveriges kommuner och regioner. Och Det här har såklart de förslagna partigängerna i Nyans kollat upp. Jag ringde faktiskt själv och kollade. Välkommen till valupplysningen, du pratar med Susanna. Hur kan jag hjälpa till? Ja, hej, mitt namn är Kristoffer Janvall, samtal med samhället på Riks. Jag skulle höra med dig, hur många valsedlar kan man stå på egentligen? Men du måste vara skriven i kommunen då till exempel som du blir invald i senast på valdagen, är det så? Men man kan ju vara, stå på flera olika sedlar och även för flera olika partier. Men man kan då bara, bara bli invald för ett parti självklart och ett område. Ja. Um, och senast var lagen så ska man då vara folkbokförd i den kommunen som man uh, kandiderar för. Men uh, var det egentligen så här man tänkte sig det svenska demokratiska systemet? Att en specifik grupp skulle kunna gardera upp ett antal platser runt om i våra parlamentariska organ? Att man skulle kunna locka väljare genom att visa upp kända namn som sen inte fanns med i representationen? Att man faktiskt skulle kunna manipulera valresultatet? Var det så man tänkte sig? Nej, det kan vi nog utgå ifrån att det inte var. Men varför är det då tillåtet att göra så här? Ja, det enkla svaret är väl att systemet har sina brister och kryphål. Så brukar det ju vara. Men det känns ändå närmast självklart för de flesta av oss med kulturell och politisk bakgrund i Sverige eller andra västerländska system. Att man skriver upp sig som kandidat på en lista. Själv kandiderar jag i Norrköping. Det innebär att jag skriver upp mitt namn på listan i kommunalvalet i Norrköping. Och jag finns även med på Region Östergötlands lista. Men jag skriver inte upp mig i Söderköping, jag skriver inte upp mig i Linköping och Mjölby också. Bara för att gardera mig. Ja, det faller sig ju ganska naturligt för mig. Och säkert också för er andra, det skulle jag tro. Men är man ute efter att hitta kryphål, ja, då finner man dem oftast. Jag skulle säga att det är rätt typiskt för vissa gäng. Det gäller att utnyttja det generösa, ibland ganska naiva, svenska systemet till det maximala. Att det är just, i fallet med den svenska demokratin, är islamister som wheelar och dealar och manipulerar, ja, det gör en faktiskt inte speciellt förvånad. Kategorin ägnar sig ofta åt detsamma när det gäller att klå åt sig skattefinansierade bidrag för sina olika verksamheter. Och som om detta inte vore nog, då visar det sig att eh, var sjunde kandidat på partiets riksdags riksdagslista är dömd för brott. Ja, men fint. Men partiledaren, den före detta centerpartisten Jycksel, tycker inte att det här är något problem. Man kan gott ge dem en andra chans. Ja, så tycker han i göteborgs honom. Ja, vi väntar nu med spänning och viss oro på hur det ska gå för islamistpartiet Nyans. Tack för att ni lyssnade.